Tre, två, ett. Och jag ska bli bäst i test. Alltså, jag är dum i huvudet. Det här är också ett sätt att sluta sin karriär. Vad kul vi har ändå, David. Det har vi, det har vi. Och det här går ut i tv också. Min förhoppning är att jag ska kunna nå den från andra sidan och slippa förnedra mig själv genom att krypa ner. Bingo! Pappa, kan dusch? Nej! Vänta, vad ska jag göra med det? Det här kommer vara den största vändningen i bästa testhistoria om du lyckas vända det här. Det är det sjukaste jag sett, skulle jag säga.